Men alltså, gamla hus låter ju hela tiden. Ja. Det får man ju räkna med. Solen gör att det knakar. Ja, precis. Herregud, det låter ju mer i vårat hus där hemma än i det här huset. Ja. Nu ska mamma kolla om det är lika tungt här inne. Ja, det är här direkt man öppnar dörren. Är det? Ja. Vad konstigt. Ja. Det är liksom... Här skulle jag inte vilja sova. Varför känner man så? Jag blir alldeles svett. Är det någon som är här? Fast det inte var vänta, alls om du, var. Vi frågar om det är någon som är här, för jag spelar in fortfarande. Är det någon som är här inne? Eller har det hänt något här? Kanske någon som sitter i stolen. Sitter du här? Det är jobbigt att andas här. Stämmer nu? Ja. Fast jag tyckte det blev svalare nu helt plötsligt. Det brukar bli kallare om det är närvaro. Alltså vi måste gå och hämta Ghost Radion och köra en gång här. Det är någonting, det är bara tryckt. Ja, någonting är det. Lårummet. Är det bättre här inne? Inte mycket, lika mycket. Tryckt känsla här. Men jag blir det svettig där borta. Det var konstigt. Liksom hjärtat slår. Ja. Fast jag var inte rädd eller någonting. Utan... Nej.